någonting eller så. Nej. Nej. Hej hals. Var är det snabbare? Okej. Den här låten heter Ingen där på allvar. Oh, jag är så jävla anfall efter en låt, vad fan. Ja, jag vill ha squash. Sorry, buddy. Det är inget att skratta om. Jo. Ingen är på allvar och sen är du död. Bandet.